är det dags att presentera kvällens panel. Och det är en ära att presentera Eva Österbacka. Hon är professor i nationalekonomi. Och applåder tycker jag att det är ett bra tillfälle för det här. Jerker Björkqvist, akademilektor i datateknik. Och så har vi Mia Österlund, universitetslärare i litteraturvetenskap. Mannen i brunt är Johan Werkelin, akademilektor i oorganisk kemi. Och vem är förresten jag att säga något om färgen ikväll? Och sen förstås Nisse Willstrand, professor i nordisk historia. Jag tycker vi börjar. Och första frågan ikväll går till Jerker. Och en sån här fantastisk fråga som handlar om något som vi sysslar med dagligen, många gånger, utan att egentligen veta hur det funkar. Agnes, 6 år, frågar, hur fungerar det när man ringer med en mobiltelefon till en annan? Ja, när jag fick den här frågan så konstaterade att det är ju kanske riktigt enkelt att ge ett väldigt enkelt svar. Så jag har delat in det här svaret egentligen först i ett enkelt svar, mycket enkelt, och sen kanske lite mer utvidgat. Så mobiltelefon, det känner ni ju säkert till. Så den första versionen är helt enkelt det att med den här, när vi ringer, så pratar den med en basstation som ligger mindre än 2 kilometer från det här stället. Jag vet inte var, men någonstans här finns en basstation. Den där basstationen sen förmedlar saken till en annan basstation som ligger nära den telefon som jag vill prata med. Om det nu råkar vara här i samma soffa, kanske det är samma basstation som vi också använder. Men den kan vara också i Australien. Så det beror på vart vi ringer. Det var det enkla svaret. Mm-hmm. Så ska vi ta det svåra också? Jag börjar fundera här just att hur går det? Ja. Sen lite mer invecklat. Så att det finns ju en del intressanta saker med mobiltelefoner. Och vi kan dela in det i 3 saker egentligen. Den här första är det att vi måste hålla reda på var mobiltelefonerna finns. Och det går till på det sättet att mobiltelefonen hela tiden, ni vet när ni sätter på den simkortet, slår in PIN-koden och så vidare, så kommer den att meddela till det här mobilnätet att nu finns den i mobilnätet. Då sparas er position i en databas så att det här nätet vet var ni finns. Och det är det som polisen, räddningsväsendet kan använda sig av när man vill lokalisera någon människa som är borttappad till exempel. Sen nästa steg är att när ni sen vill börja ringa, då slår ni ju in ett nummer i den här telefonen och då kommer det att bli en sån här signalering till den här närmaste basstationen igen att jaha, jag vill ha tag på den här människan med det här numret. I mobilnätet finns det med hjälp av sina databaser så listar den ut att den där som du försöker ringa till, var i världen finns han? Och då kommer det att ta kontakt med den basstationen igen och är det där meddela till den andra att hej, någon försöker ringa åt dig. Och kanske den andra svarar, det beror ju på lite hur det förhållande man har med den andra, men eventuellt så svarar han. Och då kommer vi till det här 3:e skedet som består alltså att vi ska få igång den här egentliga prattrafiken eller taltrafiken. Och då händer det som händer, det är ju digitala telefoner idag, så genast när vi pratar, mikrofonen samlar in det, men det konverteras till digitalt format, 1 och 0, komprimeras lite, skickas igen via den här samma länken till den andra telefonen där det uppbackas de här 1 och 0 till ljudsignal som vi hör på. Och så där fortsätter det ända tills vi trycker på stänga av och då signaleras att samtalet är slut. Så jag vet inte om man kanske blir så mycket klokare, men lite kanske. Okej, härligt svar. Det betyder att det som jag brukar berätta mina ungar, att det är små 11 år som förmedlar de här budskapen mellan telefoner, det håller inte riktigt streck. Ja, om man har sån version av 11 år att de är 1 och 0. Det är åtminstone lättare att uttrycka, tycker jag. Okej. Kommer du mera in på mitt område, barnlitteraturen, där har vi 11 år och sånt, men också faktiskt mobiltelefoner. När man jobbar med könlitteratur så märker man att modern teknologi kommer ju in hela tiden och man måste bygga intriger i böcker på ett annat sätt nu när det finns mobiltelefoner till exempel. Är det lika väl ut, jag menar förklarat där hur tekniken fungerar i barnböcker eller kör man bara liksom det här vanliga rejser? Man kör nog vanliga rejser, men det finns ju faktaböcker där man förklarar hur allt fungerar förstås, men mina studenter som läser bilder och böcker brukar titta där en pekskärm
Och sånt här föråldras ju väldigt snabbt nu, så det här kommer att bli spännande att se på i framtiden. Att hur, jag vet, alla som har sett på en deckare på tv så vet ju så att ta mobiltelefonen, det säger vi nu för tiden. När man tittar på någon gammal deckare så undrar man, varför ringer de inte? Men man kan ju också, på tal om det här, gå till Djurgården i Stockholm och så går man omkring där och plötsligt stöter man på en sån konstig fyrkantig låda där. Som en telefonkiosk. Och barn vet ju en regel inte vad det är. Exakt. Härligt. Bra.